Sta con il video. E si vive, se mi sa. Oh, nella tua. Oh. And some session del tre. Står upp. Här ser jag. Ah! Det där. Ja, sälj ska. Sälj också. Här går det bara. Får jag välja en video? Får jag önska en video? Får man önska en video på liven? Ja. Vad heter den då? Tom Thanai. Dance Monkey, Dance Monkey. Dance Monkey. Det bara, vad finns det? Emoji.
ansiktet. Vet du, det är inte den jävla kontrollen idag. Man står på kontrollen och stannar av. Vad gäller att singa här? Singa med tröst. Bra motion. Vad finns det? Tjejlåtar. Christmas. Ja. Finns det någon? Åh! Ska man hugga den gröna med den gröna blåa med vad? Vad kontroll var? Rumba rumba. Får du till det här? Här! Oj, oj! Får se det här? Spår nu. Nu kommer igen. Nu tar vi. Det säger jag. Det säger jag. Rumpseljer. Det säger jag. Jag vet inte. Säljsrumpa. Well, how about we add transporting illegal goods across borders to our long list of major crimes? Yeah? The buyer for this stuff wants it dropped on a barge out at sea. Take the goods to the chopper, then fly them out there. Fanshara! Fanshara! Feeling stronger. Feeling stronger. Får du skäfte? 23:10. Snart är klockan julafton. Åh.
Sposa. Yes. Celine Dion. Oh. Celine Dion. Hey, I've got an update for you. When you get there, you should see a cargo bomb helicopter ready and waiting. Use the cargo book on it to airlift your goods to the barge out at sea. Easy, right? Of course! Oh, yeah. Panda! Fear that also! Oh, sorry. Ah. Oh. Tack för det. Gracias, merci. Spasiba. Quidos, danke. Grazie. Tack. Thank you. Thanks. I'm reading a manual here. It is in the fuck up there. Tweet the cup of again. Tommy. Ta bilen då, fan då! Nej! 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 Kontrollen! Fan! Kontrollen! Nej! Oj! Fan, kontrollen! Gud, vad håller du den? Nej, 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 nej! Fan! Kontrollen packar upp den! Flyga upp i kakobobben! Kommer att krascha! Kommer att krascha! Kommer att krascha! Kakobobben får krascha! Kakobobben får krascha! Kakobobben får krascha! Kom på sönder! Kom igen och passa mig idag! Funkar då? Förlorar 200 000! Förlorar 200 000! Kom igen då, med kontroll! Oj, ja. Kom igen på sönder! Vad fan! Åh, rubba! Nu klappar han slå. Men inte igen! Nej! Inte igen! Nej! Inte igen! Fan! Nu då! Inte igen! Åh! Nej! Vad händer med kontrollen egentligen? Jag måste slå på den! Nästa! Kom igen idag.
Nu kom igen nu då. Nej, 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 kom igen. Nej, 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 kom igen. Nu kom igen då. Kom igen då. Vad fan? Kontrollen. Varför bara kan den här kontrollen funka för? För den här kontrollen funkar för. Så jag tror att den här kontrollen funkar inte heller. Skitkontrollen man köper. Billig. Billigt skräp. Billigt skräp man köper. Det är lite trasig under här. Ihopskruvad heller. Kom igen nu då. Lys då! Slockna någon då fan. Slockna. Slockna kan prata på den. Parkoppen nu. Han är på att trycka på den. Tryck mig åt henne. Vänta på den. Snälla. Tappa inte det här nu. Jag tror att jag tappar det här. Det är styrt live för att jag ska skrika. Skrika. Gunga så fan mycket. Gunga inte så fan alltså. Sakta. Sakta men säkert. Fan! Kör fast också. Kör fast. Det också. Det är det. Lisa, Lisa, kom från Lisa. Kom från Lisa åka. Kom från Lisa åka. Kom från Lisa. Kom från Lisa. Det är Lisa, det är Lisa. Kom från Lisa här åka. Några skenar. Just to let you know, you have a happy customer. I'm gonna. Gilla dig. Batman. Nej,
Fliegen Sie nochmal. Flöte, Flöte, Fleisch. Fleisch, Leute. Inte du igen! Kontrollen! Kontrollen! Fan! Hände den igen! Kontrollen var fucked up. Ja, fucked up. Kontrollen var fucked up. Fan, kontrollen. Funga, controla, vete. Funga, funga, funga. Funga, funga, funga. Funga, funga. Let's look, control, let's look now. Clara. Oh. Wow. Ay. Voy a ver. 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 Voy 45 minuter kvar till afton. Mumsam. Face to face.
Upp för fan, upp för fan, upp från stolen fort som fan. Race, race. Men upp från stolen fort som fan då. Upp från stolen för fan. La familia. Snart. Jag är i den här racet fort som fan. La familia. La familia. Hundar är det. Bra. Köpte fisk till dig. Till New York kommer få lax. Nu snålar jag så pris på det. Men fan, vad fixar han inte? Men ja, kom igen då, strunt, se vad datorn. Ska vi skriva här? Ska vi skriva här? Men vad fan? Flutna, flingar han alltid. Jag får kolla på den här videon, vad heter det? Inte nu igen! Jag har kontrollen för att jag gör det. Tryck på kanalen. Vad händer nu då? Vad händer egentligen? Den här kontrollen funkar inte alls. USB-hålet funkar inte. Det här är ingen reaktion alls. Fan, det är hålet. Kom igen, köper billig fake-kontroll. Fuckar upp direkt. Gå sönder på honom. Gå sönder på honom. Jag tror det. Jag ger inte alls. Får ingen ström. Ny kontroll och gå sönder på en gång. Skitgrej. Skriva här. Kul. Här har jag sålt. Där jag har pengar på här också. Ska vi upp då? Upp för storsjävlen. Grab his fingers. Vi har pengar här också. Så vi ser de här två, tre kvar att köpa. Så har allihopa. De måste ha oss. Vi köper, kolla fram. 12 kvar har vi. Vi köper den här. Vi köper den här. Den ligger under 10 här. Åh, det går inte under 10!
Son nerviosos, se lo voy a decir nada. ¿Cómo voy a decir encima nada? Me llevo el 20. El quinto, no sé nada. Grup. Colar, segunda. Grupo colar, Opto. Rup. Vamos. Vamos. Paso. Get online to the cup. Oh, pass, but only a half. Copy the swim. Sort it. You set your meters on you. Slipa de tenisor. Solo acá. Pichuela. Traba, fucking. Pichuela. Vamos por ahí, ¿no? Pedra. Se lo que. Arcade's coming to that. Trash truck. Soil wing. That's one bus. Back. Can't spend the area to help me. I need to bring up that. Nice. Hola. Köpte här sålde när man verkligen grejer och sånt så köpte jag alkohol och pinsel. Hej. Ah!
fucking time machine. Så 2. 2 av dem så här. Vart är den tredje? Och det var så här. Ja, det är den första bara. Racing Haze. Här var folk. Folk är välkomna hit. De andra kommer att stå bredvid här. Stå här och här. Så att det står i vägen när de spanar in från mig också. Och så här. Sakta och sakta att de spanar in mitt i. Kroppar. I min kropp. Spanar in mitt i min kropp. Truck. Det är nästan den här. Trädgårdsbil. Och det. Supercar. Sportbil. Så. Hur är det då? Trycker vi inte på den. Platsen. På platsen. Spåna in. Ta sig framåt i den jag ska. Där tre samtidigt som levereras. Gå och kissa länge. Och på toa så länge. Så. Och IRL. Sitta på toa här. Så vi ska ta oss. Sitta på toa. Vi ska vänta på att spåna in. Jag är på toa här i väntan på att de ska spåna in. Skål. Vilket jag. Vi ska dubbla på toa. Fan, det är grönt. Kaffe måste han ha. Mer kaffe.
go a little bit of half set. Set. Two. Keep your head up. A little bit. Just move to the whole bit. So the whole bit will be small. Three hours here. Urban is here. What's for me, son of it? Don't spawn in. Look, it's spawn. If we keep doing business like this, you're gonna have to pay me more. I need to say, huh? Sex som inte går till julafton. Sen var jag. God jul, god jul. Hur är det? Lump. Ögon i tjär. Oh, you guys. But everyone is here. Everyone is here. Could be here. New content must come up. After. Comic videos. You can. Kolla på skattar och vis. Jag ska ta upp också som han. Clownfilter nästa. Ta promotions.
Hola. I dreamed a dream. Publicidad. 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 The trouble fucking daughter. Publish. Yeah. But stinks order. Stinks. Yeah. Come here. Come here. The stink store. The number store. Vi har trycket här med hasen. Rumpa. Spring. Under tiden så levereras arkivmaskinerna. Så här. Dit. That's what we're missing. Hey, look, I've been having trouble getting top quality celebs to come to your place. I've been DMing like mad, but it's really not popular enough. I mean, how about we get some local players in? Maybe it'll boost your numbers and the celebrities will follow. I mean, these guys are waiting. Just go pick them up. Kom igen nu, klubbar. Så ut med dessa. In i varm bil. Svänga i den här snön. Så här kan inte gå ut. Hallå. Bara ben till mig. När det är snö så här borde GTA-gubbarna ha vinterkläder.
Me regna por el mapa, por el mapa, primo. No, no, mi amigo fue un bagazo. Me regna el escudo, pero quizá. Apenas, pero. APC, APC es para mí, no, no, no. No, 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 it's not long as happened, I'll show you something. She's not there. I'll show you something, I'll show you something. Quite a long time, I'll show you a long time like that. Se va a tending en el winter. Hay que hacer nada. Hay que hacer un volcán. Hay que hacer un volcán. Hay que ¡Vamos a volver! ¡Vamos a volver! ¡Han gozar! ¡Nen, nen, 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 nen! ¡Han gozar! ¡Han gozar! ¡Han gozar! ¡Han gozar! That's pink and funny. Trust, bring the wagon. Before you push out of hell. I tell you that. Shut up, boy. Shut up, boy. Hi, girl. You're pretty. You're a pretty girl. A little pretty girl. I'm a sweetie. I'm a sweetie. I'm a sweetie. Okay, the VIPs are in the building! Who needs celebrities anyway? We like to keep it real, like blue collar, donut shop coffee, mid-sized family sedans, a crippling sense of inferiority. We got the whole damn package, kid! Let's party!
Laszlo. Laszlo. Åh, vänta, vänta! 2 minuter kvar! 2 minuter kvar! Så det är julafton! God jul! Hörlurar jag öronen. Lyssna på musik. Mobilen. Samtidigt som jag spelar en bit. Kopiar och snackar. Här kommer du från ingenstans. En minut kvar till julafton! Så till great, I'm going to help you sell some of this stuff I know nothing about to someone I've never heard of in a transaction I will swear until my death never turned. You can beat me, man. Nu är det jul igen, åh det är för skönt, har du det?